Det är roligt och lärorikt skulle jag säga. Att man får vara ute så mycket praktiskt. Och får experimentera själv. Jag hade hört mycket bra om deras utbildning. Mycket bra om deras specialhjälp. Och att de hade mycket praktiskt från dag ett. Mycket mer praktiskt, skulle jag säga. Jag jobbar på någon gård med traktorer, kor. Man får en sån personlig kontakt till skolan. Det är så pass liten skola.